Det här programmet innehåller en smålänning som besöker alla kommuner i Östergötland. Missförstånd och kulturkrockar kan uppstå. Känsliga tittare varnas. Då har vi kommit till den här lilla hålan och Söderköping. Känns spännande att se vad de här har att erbjuda. Jag tror mig veta att det kommer handla en hel del om båtar och om glass. Ja, att slicka på en kula eller två på smultronstället vid Göta kanal är svårslaget. Men vi börjar besöket i Söderköping med en historielektion. Ja, här ser ni då hur tyska stekare lägger till här. Samtidigt som vi ska gå tillbaka åt tiden, för har vi någon som har koll på hur Söderköping såg ut förr i tiden? Ja, hej. Ja, Söderköping var en av de viktigaste städerna under medeltiden. Staden är byggd på 40 meter lera och det innebär att allt som trampas ner, kastas ner, försvinner. När man gräver så kommer det upp konserveras och det kommer upp tyg, läder, träsaker, nästan som de var för 800 år sedan. Jag har hört någonting om att det finns här grävförbud och grejer. Ja, bor du här i centrala Söderköping så då ska du sätta ett träd så får du gå ut på natten om du inte vill ha en arkeolog med dig. Det är nästan så. För att man får inte gräva djupare än mellan 40-50 centimeter utan att ha en arkeolog med. Ja, häftigt. Det är häftigt. Det är coolt. Eller har du börjat nu? Ja, nu börjar vi. Ja, jag bor här sedan 71. Ja, trivs bra. Ha? Trivs bra. Trivs bra, ja. Vad är det som är bra med Söderköping? Närkontakten med människorna. Närkontakten med miljön och utbudet av lagom aktiviteter både sommar och vinter. Och det är vackert. Mm. Miljön är fin. Nu jävlar blir jag med tv här för fan. Vad är det för någon kanal eller lokal? Ja, 24 NT och 25. Ja, okej. Okay. Ja, brorsan, vi hörs. Hej. Mm. Ja, vi håller på att göra ett program om Söderköping. Ja. Vad tycker du om kommunen? Ja, den är fin. Ja. Det är jättetrevligt. Vad är det som är bra med kommunen? Lugnt. Ja. Lugnt och nära till Linköping och Norrköping. Ja. Alltså det är... Det är nice. Det är nice lite. Är det någonting du saknar eller så? Ja, inomhusbad. Det är det? Ja, fan, annars är det okej alltså. Ja. Mm. Vad som är bra, det är väl Göta kanal och... Snudd och ställs och på vintern är det väldigt dåligt med folk. Alltså. Är det? Ja, det är det. Saknar man turisterna då? Det saknar man dem lite grann. Ja. Göta kanal är helt alltså här. Ja. Vad har du tips om alltså med Söderköping? Vad ska man göra när man är här? Smultronstället med glassen. Det har ni varit kanske. Ja, vi ska dit. Oh, yeah. Hej damer. Vi gör ett program om Söderköping och vi undrar lite vad som är så fantastiskt med Söderköping. Nej, men det är för att det är en gammal stad, hör du. Vi är här varje år och spelar bridge. Och idag ska vi äta glass där, men de andra har inte kommit än. Ja. Hur går det i bridgen då? Ja, men det går så där. Vi klagar inte faktiskt. Nej. Nej, men det är roligt. Är det viktigt att vinna? Ja, nej, det är det inte. Det är i alla fall bättre att vinna än att komma sist. Om vi säger så. Då är det dags att få lite experthjälp om Söderköpings kommun. Vi har Therese hjälp. Har du laddat upp något på något speciellt sätt inför det här? Jag har laddat hela sommaren. Du har det? Ja, vad skönt. Då är det liksom 30 sekunder som gäller. Okej. Okay. När jag säger go så kör vi. Ja. Är du redo? Klara, färdiga, kör! Ja, man ska komma till Söderköping för att det är en jättemysig stad. En riktig småstadsidyll med väldigt historia. Och sen så har vi ju en underbar skärgård också. Så har vi Göta kanal som går rakt genom staden. Och en väldigt mysig kanalhamn med mycket restauranger, kaféer. Och vårt nystartade visitor center som man inte får missa. Sen kan man ju även äta glass på vår glassrestaurang. Där är tiden ute. Ja, okej. Det går fort, 30 sekunder. Glassen var med, hamnen var med. Ja. Ja, men det var bra.
Okej, nu kommer det bli action här i slussen. Nu kommer alltså båten komma in här och typ stanna. Sen kommer de stänga grindarna igen. Det händer mycket i slussen. Nu håller de på att stängas igen här. Och frågan är, kommer de att slå igen samtidigt? Eller kommer den ena hinna före? Det är frågan. Ni ser hur den höger närmar sig den vänstra. Så ska de mötas på mitten och så ska de stanna samtidigt. Vi kan se här så de inte slår i för hårt för snabbt. Det är precision vi pratar om här nu. Ska vi se. Jag såg den kom in lite tidigare där, men de reparerade den. Där är de emot och så går de in. Åh, jävlar! Det är lätt inte bra. Ja, det är ett väldigt viktigt moment här. Vi ser ju publiken, hur förväntansfulla de är. Ska de klara det eller ska de inte klara det? Det är lika spännande varje gång. Vi ser hur hon, tyskarna här, håller i tampen eller repet eller så. Rutinerade, de har varit med förr. Ja, de bara går ner och ner och ner. De bara sjunker och sjunker och sjunker. Ja, nu är det alltså dags. Sista delen i själva slussningen. Slussporten öppnas och så ska de köra ut. Vi ser om det blir någon Mallorca-applåd. Ja, lite då. Yes! Bye bye! Det var ingen som var med på den berömda slussklappen, men tyskarna var glada. Man hade lyckats ta sig igenom ännu en sluss på Göta kanal. Ja, då har vi kommit till smultronstället då, och det snackas så mycket glass och är mycket glass överallt här, och här står den skyldige. Ja, helt skyldig till detta. Jag och föräldrar som startade smultronstället för 28 år sedan. Berätta lite, vad är hemligheten? Hemligheten är, tror jag, dels att vi har hållit på i många år. Har slitit för att arbeta in det. Det vi gör är unikt med dessa glassuppläggningar. Eller det var framförallt unikt när vi startade. Sen har det kommit fler efteråt. Men då fick vi mycket publicitet i början. Hur mycket glass äter du då? Där satt den. Jag äter glass varje dag. Jag visste det. Ja. Ja. Jag måste prova sin produkt. Det syns inte. Tack. Ja, vi pratade tidigare om hur det såg ut här förr i tiden. Och tydligen så har det varit så att den här trappan, det är här man har tränat och visat sina styrkor och sådär ända sedan 1600-talet. Så nu ska jag prova på den här träningsmetoden. Kör vi! Okej, den här trappan är det enda jag inte kan rekommendera med det här stället, Söderköping. Tack, tack Söderköping, nu drar vi vidare. Nästa vecka åker vi och besöker trollen i Kisa. Man vet aldrig om man ska få se trollen heller. Oj, shit. Nej. Jag vill inte få någon troll här nere. Jag är lite halvrädd.